Mm. Katterna är jättenyfikna. Nu ska vi se om jag hittar tillbaka. Jag har flyttat på lite grejer så det är lite skit kvar, men han har tagit sig runt överallt. Tog över tröskeln också, men inte från andra hållet då. Nu har de fastnat lite, tror jag. Sen åka tillbaka åt rätt håll. Ska vi se om man gör det. Det är inte det perfektaste utrymmet här, tack vare att det står lite grejer för. Men nu ska vi se om den har tagit bort den. Och så ska jag se om det tar bort där när den åker förbi. Men katterna går ju framför sensorn, så den... Jag vet inte om man blir förvillad, men namnet blir Ida. Min lilla piga kommer de få heta. Det är väl bra namn. Men den har tagit upp väldigt bra med skräpet, med mycket kattsand och mycket annat. Jag ser att det är vissa ställen, vissa små hörn som man inte har tagit riktigt. Nu ska vi se om man tar... Den där katten leker hela tiden. Där står ju den där korgen förut, så ska vi se, eller lådan, ska vi se om man åker där ändå. Dumma katter. Jag missade lite där då. Den låter inte så här jättemycket, tycker jag. Det låter skitlite mot en vanlig dammsugare. Ska vi se. Om man åker in till depån. Men han kör förvånansvärt mycket
runt alla möjliga typer av kanter. Tror inte att han ska åka in mellan tv-stativ och simulatorstolen. Det här är ju första testet med den här, men än så länge tycker jag det ser lovande ut. Men kissen, nu får du akta på det. Fruktansvärt många ställen man åker till. Jag var där inne förut höll på, men nu har jag lite hängt sladdar och sånt i vägen bara för att se hur mycket den klarar av och sådär. Tycker du det är otäck kissen? Ja. Gillar du inte det? De där kissen tycker om sådana grejer, tror jag. Alla katter är inte här uppe, men många, lite mer än hälften uppe. Och titta på det. En del är livrädda. Nu ska vi se hur det där går. Och det bästa är ju att stänga dörren till alla rum och sen att man kör ett rum i taget. För den hoppar över trösklar. Ja, höga trösklar har jag i gammalt hus då, så man tar sig inte tillbaka. Så där bör man ju tänka på om man sätter igång en när man inte är hemma, om man har via appen och så. Så batteriet är slut. Ja, men den funkar bra faktiskt. Här har ju lite skräp, men det är ju tack vare att jag tog bort den för att testa och se man tål, men han kör ju runt då. Men annars så är det lite schysst, det är lite här i hörnet han har glömt, och sen här typ här då, där in kommer han ju aldrig. Det där hade jag på foten. Ska vi se, lite under där har jag inte fått upp i det hörnet, men där satt en katt och störde då, så det är lite där och lite där. Ja, men lite har han inte fått upp som sagt var, men det är 99% är uppe, så det är väl godkänt. Så nu ska han få ladda, för jag tror batteriet tog slut eller något liknande. Ja, men lek inte med en hela. Låt honom vara nu. Eller hon. Nej, men den är okej. Det är väl den här som är lite intressant att se, om den går under soffan sen. Och så. Men då ska jag ladda den här och göra en liten snutt till. Oredigerat som vanligt. Funkar jäkligt bra. Lite mer information kommer sen.